Efter 5 byter programledare med omedelbar verkan, möts av kraftiga reaktioner. Nytt ansikte dök upp i direktsändningen av Efter 5. Svenskarna har njutit av sommaren. För många har det varit semester, med svalkande bad och härlig sol, samtidigt som de avnjutit en god middag i goda vänners lag. Men nu börjar verkligheten komma tillbaka. De flesta har återgått till jobbet, vilket betyder att mycket av den vardag som vi är så himla vana vid börjar ta form igen. På TV4 har vi redan börjat märka av en rad förändringar. Det populära aktualitetsprogrammet Efter 5 har återvänt till rutan och har fått de nyhetssugna tittarna att jubla hemma i TV-sofforna. Tilde Don Paula saknas. Det är dock inte den enda förändringen. I söndagens sändning var det nämligen utan programledaren Tilde Don Paula vid rodret. Istället var det Axel Pileby som rattade skutan, samtidigt som han hade en ny TV4-profil vid sin sida. TV4-stjärnan Matilda Bosa hade nämligen letat sig in i studion, redo att hoppa in och visa att hon även kan göra Efter 5 när programmet behöver få in folk. Äntligen är det dags för söndag i Efter 5, en perfekt uppladdning inför veckan som kommer. Idag får vi hänga med Matilda, Axel och Max, skriver Efter 5 på Instagram. Tittarna reagerar kraftigt. Tittarna verkar dock helnöjda med Matilda Bosa i Efter 5. I kommentarsfältet är det flera personer som visar sin uppskattning och hyllar TV4s beslut att plocka in profilen. Underbart gäng och Matilda är kanon i programledarrollen, skriver en person. Axel, Max, Matilda var rädd om dessa TV4, skriver en annan.